på er allesammans och varmt välkomna tillbaka till min YouTube-kanal och ännu en vlogg. Ni minns ju att jag sa sist att jag ville julpynta med er för att jag trodde att julgranen skulle komma fram typ dagen efter. Det gjorde den inte. Idag är det onsdag. Vad är det för datum, älskling? Idag är onsdag den 27, den 7, 7 december. Det är den 7 december och julgranen har fortfarande inte kommit fram. Det stod att den skulle komma fram igår för att då fick jag ett annat paket från DHL. Så gick jag uppdatera min varukorg på Amazon för att jag ville kolla hur det går, liksom, varför den inte kom fram. Nej, då står det att den ska komma fram den 18 januari. Och vem fan vill ha en julgran i januari? Absolut ingen. Så idag tänker jag att vi helt enkelt får åka till en affär och köpa en julgran. Jag trodde att jag sparade tid när jag la hela julbeställningen på Amazon eftersom att julkulen och allting har kommit fram. Så tänkte jag så här, men gud vad skönt att bara få allting till dörren istället för att gå och köpa allt julpynt. Det blev ju helt tvärtom. Jag ska alldeles strax åka iväg och göra naglar. Jag måste typ åka nu. Ni ser ju det här, vad har hänt kan man ju undra. Jag vet inte ens vad jag själv har gjort om jag ska vara ärlig. Så vi åker och gör naglar först, sen åker vi hem och sen åker vi till affären och köper en julgran. Så julpyntar vi! Kul! Eller hur älskling, kul? Nej. Alltså du är så otaggad. Nu bara fuck den här jävla julgranen. Biggie, vi ska julpynta! Han är inte heller taggad. Nej, han ser skitotaggad ut. Det är bara jag som är taggad. Vad var det vi sa? Happy wife, happy life! Eller hur? I love you. I love you. Nu har jag gjort naglar. De blev jättefräscha. Jag blir alltid lika nöjd. Jag har hittat ett jättebra ställe i Malta. Blossom K. Slema. Jag sa fel i min förra vlogg, men ni får leva med det. Så till er som vill ha ett bra nagelställe i Malta, recommend. Det är jättefint väder idag. Helt varmt, soligt och skönt. Vi ses snart, Biggie. Vi ska bara åka och köpa träd. Let's go by Christmas tree. Yeah, we're actually going to buy a Christmas tree and now you inspired me even more to do that. Look at this, you guys. Han har gått loss i sin bil. Kolla där framme. Can I try this on? He needs to get in his Christmas vibes because he's actually hating on me for buying a Christmas tree today. I'm not hating. You look amazing, babe. You look wicked. Wicked, mate. You look wicked, mate. A cheeky little bit, isn't it? I must be a gamer, huh? Yeah. Vilken legend. Älskling, jag hittat en. Det är den här vi tänker att vi ska köpa. Här är den. Great job, babe. Okej, vi ska gå och hämta upp trädet. Jag har köpt en liten julgran och lite servetter som man kan duka. Och så har vi köpt ljus för det var ingen prelit. Det var ingen prelit gran och det är typ det skönaste jag vet. Men nu får vi göra det själva. Alltså, great job! For sure you have bigger cars there. So, and you're from Italy? Huh? You're from Italy? Not really. You're from Malta. No. We did it, babe. Filmar du? Oh shit! Ett väldigt stort träd, men vi är väldigt nöjda. Kan du pausa? Jag måste prutta. Okej. Är du rädd för the Christmas tree? Vad är det? Ja, nu ska jag installera trädet då. Jag vet inte om man såg så bra när jag filmade utanför affären, men jag köpte lite såna här servetter som man kan ha när man ska äta julmiddag. Och ett litet sånt här träd som jag tänker att vi kan ha typ här. Där typ. Lite julfeelings. Vi får se om den ska stå kvar där sen. Hör du, inte bitas nu. Okej, hörni, let's start. Building the tree. Alltså det här är så mycket större än det jag haft hemma så jag har lite panik. Det här kommer att bli vitt överallt. Det här är ju huvudet va? Ja.
och sopa efter. Och då är det här mellandelen. Fuck, vad tungt. Herregud. Vi har träd och bänger. Och så har vi en fot. Alltså nu känner jag mig riktigt dum i huvudet. Fan vad mycket grejer det flyger. Alltså den här fejksnön, babe, skojar jag inte bort va? Gud. Men gud, jag satt fel. Jag satt fel del. Alltså det flyger sånt här fejksnö överallt. Oh god. Okej, nu har vi rätt del. Jag måste byta om. BRB hörni. Okej, we're back. Jag tog på mig mjukis. Mina svarta byxor hade ju fan på att bli vita liksom. Väldigt fluffigt träd. Nu undrar jag om jag verkligen kommer nå upp till toppen. Alltså det är klart som fan att vi ska ha ett snöträd eftersom att vi har noll snö här i Malta, känner jag. Jag fick det också då. Fint hörni. Kolla. Wow. Jag ska bara fluffa till grenarna lite och sen börjar vi sätta på the lights, men väldigt fint tycker jag. Det passar här inne också. Kolla! Visst var det fint älskling? Jag ska bara fluffa till grenarna. Vi ska fixa dem här. Ja, men det går inte för de är böjda. Men de är böjda så det går inte att böja upp dem. Tyvärr, jag försökte. Har vi köpt den som bara går i den här moden? Ja, hörni, jag vet inte riktigt. Jag ska försöka få ner lite lysen så långt ner som möjligt. Vi båda tycker att lamporna vi valde är lite för varma. Men samtidigt så är det jävligt mysigt för nu ser det ju mer varmkallt ut. Jag vet inte. Jag tänker när jag har pyntat så kommer jag nog kunna bestämma mig om jag tycker att det här är fint eller inte. Jag ska rätta till lite ljus så är jag tillbaka alldeles strax. Okej, vi ska börja pynta granen. Vi har massa julkulor i olika former. Vi har såna här fina blommor. Jag har köpt allt mitt pynt från Amazon. Jag vet att jag sa det i förra vloggen, men jag säger det nu igen. Så har jag köpt typ 10 eller 12 stycken såna här polkagrisar som är glittriga. Jag tror att det faktiskt blir enklast att hänga upp kulorna först och sen toucha upp med dem där sist och bara fylla ut. De är så fina. Kolla vad fint det kommer att bli. Di-di-di. Cute. Even church bells sing along and the children making angels in the snow. Vad det går snabbt ändå. Fint det blir älskar. Tack.
Satan, babe. So far so good, men som jag misstänkte så ser man ju tyvärr inte julkulorna jättemycket. Men det börjar ta sig. Nu tänker jag att jag ska hänga upp de här och de här. Och sen kör vi blommor och polkagrisar. Så får ni se slutresultatet alldeles strax. Fint det blev, hörni. Jag är så jävla nöjd. Även fast man inte ser julkulorna jättemycket, så blev det en väldigt varm och inbjudande gran faktiskt. Väldigt nöjd. Hörni, jag vill bara visa er hur trädet ser ut på dagen. Alltså kolla vad fint. Man ser lite bättre nu tycker jag än vad man gjorde igår. Kolla, jag satt en blomma istället för en stjärna. Det är så fint. Jag har varit iväg och gjort fransar idag också. Jag glömde att säga det. Kolla, så trevligt det blev. Lite too much tycker jag. Men de kommer lägga sig lite. Ni vet när man liksom börjar tappa några. Så då kommer jag säkert trivas lite mer med dem. Men i alla fall, jag har suttit och jobbat nu. Jag har klippt ett Tanravel-samarbete som ska upp på TikTok. Där jag har gjort en glow-up på min pojkvän. Skittrevligt. Glöm inte att följa mig där. Så jag tänker att vi typ ska avrunda den här bloggen alldeles strax. För meningen var ju att det verkligen skulle vara en så här. Jag julpyntar mer som jag ville göra i förra. Men den julgranen kom ju fram i januari. Innan vi avslutar så vill jag bara ta upp två dagens frågor. Och det är lite om mina tv-medverkningar som jag har gjort i år. Vi har ju första projektet som jag filmar i ungefär ett år, över ett år. Som är live på SVT just nu, som är en dokumentär som heter Priset vi betalar. De flesta av er har säkert redan sett det vid det här laget, men ni som inte har gjort det, jag kan lägga en liten länk ner i beskrivningen. Det är en väldigt fin dokumentärserie som jag är med i tre avsnitt. Det kommer sändas varje måndag på SVT Play och på linjär TV. Så jävla gammalt att säga så, men det går på måndagar klockan 8 på TV. Och så släpps det på Play 06 varje morgon på måndagar nu i tre veckor. Det är i alla fall en dokumentärserie där min kära vän Frida Söderlund granskar hela, ja men egentligen skulle man kunna säga hela branschen och industrin som jag är i, och hela skönhetsindustrin och varför det har gått så långt att vi influencers har gjort sponsrade ingrepp och massa sådana grejer som är väldigt viktiga att prata om. Så jag vill att ni tittar på den, men jag vill att ni tittar på den med väldigt öppet sinne och väldigt öppna ögon och med en förståelse förhoppningsvis till varför det har blivit som det har blivit, i alla fall för mig. Jag kan ju bara prata för mig själv, jag kan ju inte prata för alla andra i branschen, men jag kan ju prata för mig själv. Ja, det är en väldigt viktig debatt och det är en väldigt viktig serie helt enkelt. Titta på den, den kan väcka väldigt mycket olika känslor hos var och en, och det förstår jag. Men har ni några frågor angående just den dokumentären så är ni jättevälkomna att ställa dem till mig här i kommentarsfältet eller på min Instagram eller någon annanstans. Så ska jag försöka svara på dem så gott som möjligt i kanske nästa vlogg. Och sen har vi en andra tv-medverkan som jag är med i, och den går ju live i januari på Prime Video. Och det är ju Good Luck Guys, som är helt annorlunda än det jag pratade om mer nyss. Det är ett tävlingsprogram där vi är 12 influencers i princip, kan man säga, influencers, youtubers. Alla jobbar med lite olika grejer, men de flesta är från den här branschen. Där vi ska överleva i några veckor i Thailand. Och vi tävlar i lag, jag tävlar i lag gul tillsammans med Anty, Antonia. Som jag har känt i så många år, så det är skitkul att jag fick göra det med henne. Så de två grejerna vill jag egentligen bara prata mer om. Och, för jag vet att jag inte har gjort det här på YouTube, eftersom att jag har varit
Jag har inte uppdaterat så mycket nu på senaste. Jag ska ju uppdatera mycket mer nu som jag sagt. Så att jag har inte riktigt hunnit prata mer om de här två grejerna. För jag vloggade inte när jag var uppe i Stockholm. Inte här på YouTube-kanalen i alla fall. Jag vloggade på min TikTok. När jag var på Prime Video release-grejen. Det var så här som en pressdag. Där vi presenterade programmet. Så det är ju ute att det ska sändas. Men det har inte börjat sända än. Så ena är en dokumentär. Och ena är ett rent av tävlingsprogram kan man säga. Reality liksom. Så jag tror att ni kommer tycka om båda jättemycket. Men det beror helt på vad ni är på för mode helt enkelt. Men det är helt olika grejer. Så nu har vi avklarat det i alla fall. Och jag såg att anledningen till varför jag tog upp de här två, det är för att jag har sett att ni har undrat över det. Så att nu vet ni det och nu håller ni koll på de datumen. Men jag tänker annars så är det nog jag och Babe ska åka till den svenska mataffären som finns här i Malta nu och hämta ut våran julskinka. Så var det med det. Ja. Tjena tjena. Fan vad fräsch han blev. Jag gjorde en glow up med tan rebel. Hallå, kan du bara här just nu, här är Biggie. En glow up, det låter lätt fel. Men bredvid här. Du var jättefin innan. Ja, lyssna. Här, lyssna. Du var jättefin innan. Ja, men lyssna. Här är Biggie. Ja, här är Biggie. Ja. Och så vill jag att du klipper in Biggies mamma och pappa vid sidan. Men de har nog sett det tror jag på kanalen när jag har varit där. Eller jag vet inte. Kanske, om jag får tag i de bilderna. För jag tyckte det var jättegulligt. Mm. Ja, han blev helt emotionell när han såg bilderna. Sluta filma. Så... För att du ska hångla med Biggie eller vadå? Sluta filma! Nej, Biggie blev röd. Jag är en torsky. Ja, nu ska vi hämta julskinka. Ja, men tack för att ni tittade på den här julgransvloggen. Ja, nu hämtar vi julskinkan. Glöm inte att tumma upp den här videon. Glöm inte att subscriba på min kanal. Och glöm inte att sätta på ringklockan. Så ses vi i nästa video. Tills dess får ni ta hand om varandra. Puss och kram. Bye.